riksmötet virvlade snö i luften. Vintern hade kommit medan de låg hos varann. Natten lyste vit. Han gick fort av glädje. Hela staden sluttade. Förbipasserande leenden. Alla låg bakom uppfällda kragar. Det var fritt. Och alla frågetecken började sjunga om Guds tillvaro. Så tyckte han. En musik gjorde sig lös och gick i yrande snö med långa steg. Allting på vandring mot tonsen. En darrande kompass riktad mot sen. Tallar på samma tragiska myr. Alltid och alltid. Buren av mörkret. Jag mötte en stor skugga i ett par ögon. Min jätteskugga simmar och blir en hägring. Dessa milstenar som gett sig ut på vandring. Hör skogsduvans röst. Döden lutar sig över mig. Ett schackproblem. Och har lösningen.
Uppvaknandet är ett fallskärmshopp från drömmen. Fri från den kvävande virveln sjunker resenären mot morgonens gröna sol. Tingen flammar upp. Han förnimmer i dallrande lärkans position de mäktiga trädrotsystemens underjordiskt svängande lampor. Men ovan jord står i tropiskt flöde grönskan med lyftade armar, lyssnande till rytmen från ett osynligt pumpverk. Och han sjunker mot sommaren, firas ned i dess bländande krater, ned genom schakt av grönfuktiga åldrar, skälvande under solturbinen. Så hejdas denna lodräta färd genom ögonblicket, och vingarna breddas till fiskljusens vila över ett strömmande vatten. Bronsålderslurens fredlösa ton hänger över det bottenlösa. I dagens första timmar kan medvetandet omfatta världen som handen griper en solvarm sten. Resenären står under trädet. Skall efter störtningen genom dödens virvel ett stort ljus vecklas ut över hans huvud.